Idag hade jag tänkt berätta min egen historia. Vi kommer att prata om min barndom och uppväxt, om tiden som doktorand i matematik, om tiden på läkarprogrammet och om rättstvisten mot svenska staten som gjorde att jag blev portad från alla svenska högskolor. Det här är ett lite svårt ämne. Det är kanske inte så svårt att redogöra för de faktiska händelseförloppen. Men jag tror att det är svårt att försöka förklara vad som ligger bakom de synliga händelseförloppen. Men idag, här och nu, vill jag ändå göra ett försök. Och mitt mål är att vara så objektiv som möjligt. Jag vill inte försköna mig själv på något sätt, men heller inte förringa mina upplevelser. För att försöka göra det så begripligt som möjligt vill jag börja med att prata om två allmänna begrepp. Nämligen känslighet och osynlig ohälsa. När man pratar om en känslig person så menar man oftast en person som reagerar kraftigt på yttre påverkan. Det kan låta som ett ganska enkelt begrepp, det här med känslighet. Men faktum är att det inte är lätt att vare sig definiera, kvantifiera eller mäta en persons känslighet. Vi kan jämföra med ett mycket lättare begrepp, en persons höjd i centimeter. Vi vet alla vad som menas med en persons längd eller höjd. Och vi vet hur man kvantifierar den i centimeter och hur man mäter höjden hos en person. Det är alltså lätt att säga om en person är till exempel längre än de flesta i sin åldersgrupp säg. Om man skulle mäta längden hos till exempel alla 18-åriga män i en större svensk stad skulle man kanske få ett resultat som i det här histogrammet. Men begreppet känslighet är mycket svårare. För det första är känslighet något selektivt. Bara för att en person är jättekänslig för en viss sorts påverkan så behöver hon ju inte alls vara känslig för någon annan sorts påverkan. Lisa kanske är jättekänslig för kritik. Hon blir jätteledsen om hon får omild sådan. Men hon kanske inte alls reagerar särskilt kraftigt på att se otäcka nyheter på tv. Eller tvärtom. Egentligen borde man alltså ha ett känslighetsbegrepp per sort av yttre påverkan. Men även med en sådan strikt indelning av olika sorters yttre påverkan så är det svårt att kvantifiera känsligheten. Alltså det är svårt att säga hur känslig en person är för en viss sorts påverkan. Ska man till exempel ta hänsyn till sannolikheten för en reaktion för en viss given påverkan? Eller längden av reaktionen, hur länge hon är påverkad? Eller kanske intensiteten hos reaktionen när det är som värst? Och hur mäter man då intensiteten? Begreppet känslighet är alltså komplicerat och egentligen är det nog inte möjligt att på något någorlunda enkelt och tydligt sätt kvantifiera en persons känslighet med en numerisk variabel. Men om man låter det vara underförstått att varje person bara är känslig för vissa sorters påverkan så kanske man ändå i grova drag kan säga om hon till exempel är känsligare än de flesta eller mindre känslig än de flesta. Och man kanske också i grova drag kan hitta något sätt att kvantifiera det här. Och om man då skulle mäta känsligheten hos en grupp människor
så skulle man nog få ett resultat som liknar vårt histogram för längd. Det vill säga de flesta personer är medelkänsliga, några få är extra känsliga och några få är mindre känsliga än de flesta. Men vad har då det här med mig och min historia att göra? Jo, jag tror att om man skulle placera mig på en sån här grov känslighetsskala så skulle jag hamna långt åt höger, vilket gör livet svårare. Vad är det då som ligger bakom min hypotes om att jag befinner mig långt till höger på känslighetsskalan? Jo, det är många saker och jag kan ge några exempel. Till exempel är det väldigt viktigt för mig att människor förstår varandra och lyssnar på varandra. Om jag till exempel observerar en konflikt mellan två personer som inte lyssnar på varandra och som själsligt skadar, kanske bryter ner varandra, så tär det ganska mycket på mig. I synnerhet om det råder någon form av orättvisa eller om ena parten är extra utsatt. Då tär det extra mycket på mig. Den typiska reaktionen hos mig är att jag går runt och tänker på den här konflikten intensivt, kanske i flera veckors tid, och funderar på hur jag skulle kunna hjälpa personerna. Jag kan inte låta bli att tänka på det. Jag är också väldigt känslig för miljön omkring mig. Till exempel mörkret och slasket under vinterhalvåret. När det är grått och mörkt och slaskigt ute och trädens grenar är som nakna skelett utan löv. Då kan jag känna en stark olustkänsla, nästan en ångestkänsla. Faktum är, bara jag tänker på den årstiden så kan jag känna det. Även skönhet påverkar mig mycket, sånt som är vackert. För 1 eller 2 årtionden sedan såg jag senast filmen Titanic. Jag såg den på kvällen och sen på natten vid 3 eller 4 tiden så vaknade jag med en nästan outhärdlig känsla av tomhet. Som om allt vackert i hela världen hade sjunkit med skeppet. Och det enda som återstod i min värld var tomhet. Det var en nästan outhärdlig känsla av tomhet. Också för 1 eller 2 årtionden sedan så vågade jag inte se på Fantomen på Operan. Anledningen var att om jag hade sett den filmen så hade jag kanske inte kunnat arbeta med mitt vanliga arbete på dagar eller veckor efteråt, just för att det hade känts så meningslöst jämfört med det obeskrivligt vackra i Fantomen på Operan. Allt annat hade känts så meningslöst. Även nakenhet är känsligt. Jag befinner mig aldrig på badstranden, men om jag skulle göra det, om man skulle mäta min hjärnaktivitet med elektroder på huvudet, så skulle man nog se att hjärnaktiviteten gick i taket när jag fick syn på alla halvnakna människor. I varje fall om de var ungefär i min ålder. Det är inte alls så att jag tycker att det är moraliskt fel att visa mycket hud i till exempel det sammanhanget. Utan jag kan helt enkelt inte rå för att min hjärna reagerar väldigt kraftfullt, nästan chockartat på det. Det känns väldigt ovant och starkt med så mycket hud. Även för egen del. Jag kan gå med till exempel kortärmat, men mer hud än så vill jag inte visa. Det skulle kännas väldigt obekvämt om jag visade mer hud än så. Vi kommer senare i avsnittet att se fler exempel på känslighet, men redan det som vi har sett nu tycker jag bekräftar rimligheten i att man placerar mig långt till höger på känslighetsskalan. För beträffande de
former av yttre påverkan som jag är känslig för är det nog rimligt att kalla mig väldigt känslig. Men även om jag vill placera mig själv långt till höger på känslighetsskalan så betyder ju inte det att jag är känslig för allt. För som nämnt så är ju känslighet något selektivt. Precis som olika personer är rädda för olika saker så är olika personer känsliga för olika saker. På en del punkter är jag inte alls lika känslig. Till exempel är tanken på min egen dödlighet ingenting som skrämmer mig ett dugg längre. För jag är sedan länge väl införstådd med livets villkor och tidsmässiga begränsning. Och för egen del är jag inte ett dugg rädd för att bli utsatt för våldsbrott eller råka ut för krig eller naturkatastrof. Kanske har det att göra med att jag inte är rädd för min egen dödlighet. Men det handlar nog mer om att jag under hela livet har tagit emot rapporter och vittnesmål om hemska brott och krig och katastrofer via till exempel nyheterna. Och jag har sedan länge varit väl införstådd med att det är inte mindre hemskt bara för att det händer på andra sidan jorden. Jag har varit väl medveten om att precis samma saker skulle kunna hända mig. Och det är någonting som jag har bearbetat mycket och under lång tid. Så jag känner mig nästan klar med det. Och som läkarstudent som jag var, eller läkare som jag höll på att bli, så hade jag inte haft några problem med nakenhet hos patienter. För i den rollen hade all form av sån nakenhet varit världens naturligaste sak för mig. För då hade jag varit så inne i läkarrollen som går ut på att på det mest professionella och empatiska och vetenskapliga sätt som är möjligt hjälpa patienten med sitt problem. Jag hade varit helt fokuserad på patienten som person och på patientens organism och dess biologi. I det sammanhanget hade all form av nakenhet varit världens mest naturliga sak för mig. Eller det var världens mest naturliga sak för mig. Så även om jag är väldigt känslig för mycket så är jag inte känslig för allt. Den andra saken jag vill prata om innan jag går in på min egen historia är osynlig smärta, som vid till exempel psykisk ohälsa. Det kan nämligen hända att en person lider av i princip hur stor själslig smärta som helst utan att det syns utifrån. Vad som däremot syns utifrån är de konsekvenser som den här ohälsan kan få. Personen kanske inte förmår att leva upp till de förväntningar som omgivningen ställer på hennes beteende och arbetsinsats. Om då omgivningen ser det och inte känner till eller förstår vidden av hennes smärta så är risken stor att de missförstår henne och tror att hon är lat, självisk, egoistisk, saknar självinsikt. Men om de förstod den enorma smärta hon bar på så skulle de förstå att hon är allt annat än självisk. De skulle förstå hur otroligt stark hon är som lyckas visa så mycket hänsyn som hon ändå gör för omgivningen trots den enorma smärtan som hon bär på. Det är också viktigt att komma ihåg att människor är olika och har olika förutsättningar för att klara av livets svårigheter. Allt beroende på arv och miljö. Till miljön hör ju olika former av skyddsnät. Även om två personer råkar ut för precis samma händelse så behöver de inte reagera på samma sätt.
Händelsen kanske är jättetraumatisk för den ena personen medan den andra inte påverkas alls. Kanske ännu viktigare är att komma ihåg att själslig smärta kan förekomma även om det inte finns någon tydlig synlig orsak eller anledning som omgivningen kan se. Ett exempel är om Anna råkar ut för någon händelse som är väldigt traumatisk för henne, men som de flesta inte skulle uppleva som traumatisk. Då kan det hända att omgivningen får svårt att förstå Annas smärta just för att de inte inser att det som hon råkade ut för kan faktiskt vara traumatiskt. Det är ett stort trauma för henne, även om det kanske inte skulle vara det för de flesta andra. Det gör inte Annas trauma mindre på något sätt. Jag kan till exempel tänka mig att Anna och Erik lider av precis samma själsliga smärta efter varsin traumatisk upplevelse. Men i Eriks fall så är den här händelsen något som de allra flesta förstår att det är traumatiskt. Så de allra flesta förstår att det som Erik har råkat ut för är något väldigt traumatiskt. Så de förstår smärtan som Erik bär på. Och de förstår att Erik kanske inte kan leva upp till alla förväntningarna när han bär på den smärtan. Men även om Anna bär på precis samma smärta efter sin traumatiska upplevelse. Ja, om det här är en upplevelse som folk inte förstår kan vara traumatisk. Då kanske de inte ens tror på Anna när hon säger att hon har den här smärtan. Och då tror de att hon är egoistisk och självisk och empatilös och så. Och de kanske ger henne straff istället för stöd. Det stora problemet med osynlig smärta är alltså just smärtans osynlighet och orsakernas skenbara godtycklighet som båda gör att omgivningen kan agera otroligt kontraproduktivt. Nu vill jag berätta om min historia. Jag föddes 1987. Det finns egentligen inte så mycket av intresse att säga om min tidiga barndom. Annat än möjligtvis att den sociala umgängeskretsen i min närhet var ganska begränsad. Det fanns till exempel inga jämnåriga som jag hade någon regelbunden kontakt med. De flesta som jag till vardags träffade hade passerat pensionsåldern. Vid 7 års ålder började jag på lågstadiet. De enda jämnåriga jag hade någon kontakt med var klasskamraterna. Men jag var sällan med klasskamraterna på fritiden, även om det hände några gånger. Jag kommer ihåg att jag föredrog att vara med flickorna hellre än pojkarna. Jag hade svårt för grabbighet, för den lite burdusa, lite ofina, lite häftigare framtoningen som pojkarna hade. Det tyckte jag var lite obehagligt. Då hade jag lättare för den lite lugnare, mjukare, lite mer förfinade framtoningen hos flickorna. Jag hade också lättare att identifiera mig med flickorna. Det kändes som om de var ungefär samma sorts varelse som jag. Men så kändes det inte med pojkarna. Under lågstadiet blev jag också väldigt förtjust i en av flickorna i klassen. Vad menar jag med förtjust? Ja, förmodligen i grund och botten samma sak som man brukar mena när man talar om en person i den åldern som blir förtjust i någon av vanligtvis då motsatt kön. Men i mitt fall blev det väldigt stort. Det var något som jag tänkte på
varje dag. Jag kände ett starkt behov av att få vara med och nära henne och få uppmärksamhet av henne. Så det var en stor sak för mig, men naturligtvis blev det väldigt lite kontakt mellan oss, för jag hade förstås inte på långa vägar några sociala förmågor för att inleda någon relation. Dessutom var vi ju båda lågstadiebarn. 3 år senare började jag på mellanstadiet. Då var jag väldigt sällan med klasskamrater på fritiden. Och jag kände att jag passade inte in. Det kändes som om jag var en annan sorts varelse än mina klasskamrater. Jag kunde identifiera mig lite mer med de vuxna, till exempel lärarna. Så jag trivdes inte som barn, som elev, utan jag hade hellre velat tillhöra de vuxnas värld. Jag var lite avundsjuk på dem. Den världen kändes som den passade mig bättre. Under andra halvan av mellanstadiet var jag alltid ensam på rasterna. Jag stod med ryggen mot väggen precis utanför dörren till korridoren och väntade bara på att det skulle ringa in. Och en stor del av min tid tänkte jag på en av flickorna i klassen, en ny som jag var förtjust i då. Tankarna på henne dominerade min tid under mellanstadiet. Jag ville så intensivt vara med henne, få uppmärksamhet av henne, men förstås blev det ingenting av det. Efter ytterligare 3 år började jag på högstadiet i en speciell klass med inriktning på matematik och naturvetenskap. Och det visade sig bli en fullträff. Jag märkte snabbt att jag älskade allt som hade med matematik och naturvetenskap att göra. Speciellt större sammanhängande teorier som teorin för kemisk bindning eller den organiska kemins nomenklatur tyckte jag var riktigt spännande. Men utanför studierna gick det mesta utför. På högstadiet var jag aldrig med kamrater på fritiden. Och jag kände ingen som helst samhörighet med jämnåriga. Det gjorde att jag kände mig ensam och vilsen. Jag önskade att det fanns någon grupp av människor som var som jag var. Men jag hade ingen aning om det fanns någon sån. Och i så fall var. I princip all tid la jag på studierna. Jag gjorde detaljerade föreläsningsanteckningar som jag skannade in. Under sommarlovet repeterade jag alla kurser jag läst under föregående läsår. Så jag alltid hade all kunskap färsk i huvudet, i minnet. Om jag någon gång inte fick högsta betyg på ett prov så tyckte jag inte att jag förtjänade att leva. I varje fall kände jag så några månader efteråt. Det tragiska med det är att det inte är en överdrift, utan det var precis så jag kände. Det var också under den här tiden som jag lite djupare började fundera på existentiella och etiska frågor. Jag sammanfattade mina observationer i dokument som jag publicerade på internet, som var en relativt ny uppfinning på den tiden. En del av de här frågorna upplevde jag som lite skrämmande. Som till exempel problemet med det enda medvetandet. Men det som framförallt orsakade mig bekymmer var etiska frågor av betydligt mer världslig natur. Och då i synnerhet frågor som rör djurrätt. Jag insåg att det fanns otroligt mycket lidande bland djur som hålls av människor till exempel. Och trots det så är inte djurrättsfrågan, eller så var inte djurrättsfrågan den allra största politiska frågan. Vetskapen om att det fanns så mycket lidande
som folk bara ignorerade. Det gjorde ont och det orsakade en hel del sömnlösa nätter för mig. Annars var det som dominerade min tankeverksamhet under högstadiet den kvinnliga klasskamrat som jag då var förtjust i. Det var en ny. Och min längtan efter henne var otroligt stark. Det var något jag tänkte på varje dag, varje timme. Ångestfylld längtan, för jag fick naturligtvis aldrig någon kontakt med henne. Det gjorde ont, och något annat som gjorde ont, det var insikten om att personer i min ålder då hade börjat med intima fysiska relationer. Bara vetskapen om det eller tanken på det gjorde otroligt ont. Det var som ett hårt slag i magen. Det gjorde så ont att veta att jag befann mig i ett parallellt universum där fysisk närhet var en omöjlighet. Det enda jag kunde göra var att titta på medan andra fick närmare och närmare relationer. Det gjorde obeskrivligt ont. Den enda fysiska närhet jag fick på högstadiet, det var en gång i ett trångt grupprum där en kvinnlig klasskamrat gick förbi mig. Och av misstag så nuddade våra armar varandra. Det var strax före sommaren, så vi bar kortärmat och därför blev det hudkontakt. För mig var det en stor sak. Det var något jag tänkte på i flera månader efteråt. Det var den fysiska kontakt jag fick. Under högstadiet var stressen en konstant följeslagare. Jag var jämt stressad och ledsen. Och orolig. Huvudvärken, den fanns där nästan varje dag. Efter högstadiet började jag på gymnasiet på det naturvetenskapliga programmet. Jag älskade matematiken och naturvetenskapen, och större delen av min tid la jag på studierna och på privata programmeringsprojekt hemma. Jag var aldrig med klasskamraterna på fritiden, och inte heller under skoldagen umgicks jag med några klasskamrater. Jag brukade vara den som kom först till skolan på morgonen, kanske en halvtimme före lektionsstart. Och då ställde jag mig utanför lektionssalen med mina böcker och pärmar, med ryggen mot väggen, nästan som en soldat i högvakten. På lektionerna satt jag ensam och jag åt lunch ensam, och lunchrasten spenderade jag stående utanför nästa lektionssal. Men inte helt oväntat så var det som dominerade min tankeverksamhet under gymnasietiden en av de kvinnliga klasskamraterna, en ny. Vi kan kalla henne Elin, som jag var väldigt förtjust i. Jag kände en fullständigt enorm längtan efter vänskap, samhörighet och närhet. Och jag önskade att jag kunde få det av henne. Men naturligtvis blev det bara en smärtsam önskan, för jag fick ju ingenting i närheten. Jag hade ju ingen social kontakt med någon av klasskamraterna, så naturligtvis blev det ingen relation till henne heller. En kväll satt jag hemma framför datamaskinen och sökte på internet efter Elins namn. Och då hittade jag några texter från en förening hon var med i.
Och där stod det om henne och hennes pojkvän. Det var först då jag fick reda på att hon hade en pojkvän. Och det gjorde ont. Det gjorde otroligt ont. Resten av kvällen gick jag runt i mitt rum och svettades. Varannan minut var jag tvungen att torka bort svett under armhålorna. I flera timmar gick jag runt om och om igen i rummet och kallsvettades. Under natten kunde jag inte sova alls och dagen efter märkte jag hur mycket det här hade påverkat mig. Jag hade inte längre någon som helst motivation till att arbeta med skolarbetet. Inte ens matematiken och naturvetenskapen. Det var på något sätt som om all min livs- och studiemotivation kom från någon form av önskan att göra ett intryck på Elin. De kommande månaderna blev tuffa, för jag kunde ju inte längre hoppas på att det skulle bli någonting med Elin. I skolan orkade jag inte längre sitta stilla på lektionerna utan jag gick runt i korridorerna. Att gå runt hela skolan in och ut ur biblioteket tog några minuter och större delen av skoldagarna fylldes nu av sådana varv där jag gick runt och runt för att lindra ångesten. Efter några månader blev det lite bättre, men inte mycket. De sista 2 åren på gymnasiet hände mycket. Första dagen på höstterminen märkte jag att vi hade fått en ny elev i klassen. Vi kan kalla henne Klara. Hon var en otroligt fin och speciell person. Flera gånger så satte hon sig bredvid mig på lektionerna. Och det gjorde bland annat att vi fick laborera tillsammans under resten av året. Förmodligen såg hon att jag hade problem och ville hjälpa till. Det var otroligt modigt och nästan osvenskt av henne. Det hade aldrig hänt mig tidigare att någon velat hjälpa till på det sättet. Och hennes hypotes om att jag behövde hjälp var förstås riktig. Jag mådde väldigt dåligt under den tiden. Och tanken slog mig att kanske kunde jag berätta för Klara om hur jag mådde och använda henne som något slags stöd eller bollplank. Men jag avskydde tanken på att be en klasskamrat om hjälp för mina egna personliga problem. Jag ville hellre vara den som hjälper andra, inte den som blir hjälpt. Men till slut gav jag med mig och jag kontaktade Klara och bad att få prata med henne. Och jag berättade om hur jag mådde och hon tog det väldigt bra. Hon föreslog att vi skulle gå en promenad någon dag utanför skolan efter skolan. Det var jag inte beredd på, men det var så det blev också. Så en dag möttes vi efter skolan och gick en lång promenad i naturen. Det var en av de lyckligaste dagarna i mitt liv. Det var helt osannolikt. Det kändes ofattbart, nästan som om jag hade en riktig vän. När vi närmade oss slutet av promenaden så ville Klara gå in i en ICA-butik och handla. Och även det kändes otroligt. Det var nästan som om vi var ett par som vardagshandlade tillsammans. Något så intimt hade jag inte varit med om tidigare. Efter handlingen så fick jag följa med Klara hem
till där hon bodde. Och när vi gick in där så tog hon av sig skorna och då blev hon barfota. Och då det blev en chock för mig, så jag fick anstränga mig för att inte titta ner mot golvet. Alltså det är inte på något sätt att jag tycker att det är moraliskt fel att visa så mycket hud. Inte på något sätt, utan det är bara det att det var så otroligt ovant för mig att vara i en så intim situation med en främmande människa. Och då i synnerhet en jämnårig av motsatt kön. Det är otroligt ovant. I vilket fall som helst så stannade jag bara hos henne i kanske 20 minuter och sen gick jag hem. Vi hade bestämt att gå fler promenader och vi gick en till. Men efter det så blev det inte några fler träffar. Flera gånger så bestämde vi att vi skulle gå, men de träffarna blev alltid inställda av olika anledningar på hennes initiativ. Det var lite tufft för mig eftersom jag mådde som jag gjorde, och ur mitt perspektiv var hon den enda lindringen som fanns. Och en dag fick jag reda på anledningen till varför hon gång på gång ställt in våra möten. Det visade sig att hennes pojkvän mådde dåligt och hon ville därför ta hand om honom. Det var förstås då jag för första gången fick reda på att hon ens hade en pojkvän. Och då gick jag sönder helt. Smärtan där var helt obeskrivlig och jag blev direkt körd till barn- och ungdomspsykiatriska mottagningen i Eskilstuna. Tiden där var ingen kul tid. Jag kunde inte sova på nätterna. Jag kunde inte få i mig någon mat. Och tiden gick otroligt långsamt. Att se minutvisaren gå ett helt varv var som att ta sig igenom ett mentalt maratonlopp. Och varv på varv blev det. Men det var här som jag första gången fick antidepressiva läkemedel. SSRI, selektiva serotoninåterupptagshämmare. Närmare bestämt escitalopram, alltså den med den verksamma enantiomeren bara. Och efter några månader så mådde jag lite bättre. För det är bra grejer, SSRI. Men mina huvudsakliga problem var ju ändå kvar. Och efter ytterligare några månader så sjönk jag ner till botten igen. Trots att jag då hade kommit upp i princip på maxdosen av escitalopramet. Så återigen var paniken, rädslan, oron, hopplösheten, sorgen nästan outhärdlig. Och jag hade ingen aning om vad man kunde göra åt det. Det fanns ingenting vad jag kunde se. Så då skrev jag ett stort antal brev till Klara där jag bad om mer kontakt, vänskap, värme. Så till den grad att jag med råge passerade gränsen för känslomässig utpressning mot henne. Då blev jag inlagd på vuxenpsykiatriska avdelningen i Katrineholm, där jag också firade min 18-årsdag.
Efter ett par månader eller så blev jag utskriven därifrån. Men jag fick inte komma tillbaka till gymnasieskolan med tanke på det som hände med Klara. Så jag fick läsa resten av terminen på distans. Det var sista terminen på gymnasiet. Direkt efter gymnasiet började jag på universitetet, närmare bestämt på Tekniska högskolan vid Linköpings universitet. Jag kom in på fysikprogrammet, en 5-årig utbildning som skulle leda till en masterexamen. Även om programmet hette fysikprogrammet så hade man stora möjligheter att själv välja vilka kurser man ville läsa. Och jag valde minst lika mycket ren matematik som fysik. Jag älskade som sagt matematiken och fysiken och jag lärde mig det mesta genom att i lugn och ro hemma sitta och läsa de fina läroböckerna från perm till perm redan innan respektive kurs hade börjat. Jag gick ändå på föreläsningarna som då blev som en sorts repetition eller källa till nya infallsvinklar. Ja, nästan som en form av rekreation med en god kopp kaffe. 3:e året började jag också som lärare eller amanuens vid matematiska institutionen. Jag fick då undervisa framförallt civilingenjörsstudenter i matematisk analys och linjär algebra. Och det visade sig vara det roligaste jag någonsin gjort. Jag älskade ju ämnena och jag älskade undervisningen och stortrivdes i lärarrollen. På eftermiddagarna och kvällarna brukade jag sitta hemma och förbereda morgondagens lektioner. Och då kunde jag knappt vänta på att dagen efter få gå igenom alla spännande och subtila detaljer. Det här lärarjobbet, undervisningen i matematik, gav mig en glädje som jag aldrig haft förut. Så jag bestämde mig då för att matematikundervisning på högskolenivå, det var vad jag ville göra resten av livet. Men utanför studierna och utanför undervisningen mådde jag inte något vidare. Jag hade inga vänner och kände mig väldigt ensam och utanför. Speciellt när det kom till parrelationer och fysisk närhet, intimitet, så gjorde det väldigt ont. Bara tanken på att personer i min ålder redan hade börjat med intima fysiska relationer. Det var helt ofattbart för mig. Det var helt overkligt. Det var som ett hårt slag i magen varje gång jag blev påmind om att sånt faktiskt förekom bland jämnåriga. Så jag började undvika att läsa tidningar, se på tv och vara ute på offentliga platser. Just för att det gjorde så ont att bli påmind om att jag levde ensam i något slags parallellt universum där vänskap och intimitet var en fysikalisk omöjlighet. Något jag bara kunde observera hos andra i deras värld, men aldrig kunde få själv. Jag minns till exempel att jag en kväll satt hemma och av någon anledning såg ett videoklipp på internet. Det var en grupp ungdomar som umgicks informellt i någons hemmiljö. En av dem satt i en soffa, men
Han satt inte på vanligt sätt med benen på golvet utan han hade benen i soffan. Och sen kom en av hans kamrater, en kvinnlig kamrat, och satte sig bredvid honom. Och då kom hans fötter emot hennes ben. Och han hade inte skor på sig eller något. Så det blev kroppskontakt där. Och då tänkte jag att då kommer de väl direkt att reagera genom att dra till sig sina extremiteter för att återställa avståndet mellan sig. Men det gjorde de inte, utan de satt kvar med den där kroppskontakten. Och för mig kändes det jättekonstigt att se det. Just för att det kändes så overkligt att det fanns människor som hade så pass nära informella relationer, vänskapsrelationer, att den typen av fysisk närhet och kroppskontakt till synes var något helt naturligt. Det var så långt ifrån min värld som man kunde komma. Jag visste förstås att det var jag som var annorlunda. Att det jag såg i filmen var det som var det normala i samhället. Men jag visste också att det verkade vara så att folk i samhället inte riktigt visste om att det fanns personer som jag, att det fanns personer med den typ av problematik som jag hade. Så därför skrev jag flera gånger insändare som jag skickade in till tidningar i vilka jag försökte förklara att det faktiskt finns personer som har den typ av problematik som jag har. Men inte någon gång kom någon sån insändare med i någon tidning. Och för mig kändes det då som om samhället ville tysta mig eller ville se till så att min typ av problematik förblev osynlig och allmänt okänd. Efter sammanlagt 5 år blev jag klar med min masterexamen och samtidigt fick jag inte fortsätta arbeta som matematiklärare eftersom att amanuensanställningen var tidsbegränsad. Så då stod jag utan vare sig sysselsättning eller inkomst. Och för mig var det ett problem. För jag är exceptionellt dålig på att armbåga mig fram på arbetsmarknaden. För att lyckas med det måste man ha självförtroende, motivation, ett visst mått av egoism och inte allt för mycket ärlighet. Och jag är ungefär lika bra på att armbåga mig fram på arbetsmarknaden som en berusad 5-åring är på att ta sig fram i en manuellt växlad bil. Så jag valde helt enkelt det alternativ som låg närmast till hands. Och det var att söka en doktorandtjänst vid matematiska institutionen där jag nyss arbetat. Man fick inte välja forskningsområde själv utan det fanns 3 stycken alternativ som man fick välja mellan. Dels hade vi ett projekt om vattenvågor och sen ett projekt om blodkärls elastiska egenskaper och sen något tredje som jag inte kommer ihåg. Jag tyckte inte något av de här ämnena lät särskilt roligt för jag var nog mer intresserad av ren matematik snarare än så här tillämpad matematik.
Men jag ville i synnerhet inte ha blodkärlen. För om jag kände mig själv rätt så hade det forskningsområdet gjort mig ledsen eftersom det hade påmint mig om att jag inte var läkare. För det hade jag väl alltid haft i bakhuvudet att det är ett bra jobb. Så därför sökte jag doktorandtjänsten som handlade om vattenvågor. Nästan direkt blev jag antagen. Och första dagen på nya tjänsten så blev jag informerad om att jag skulle arbeta med blodkärlen. Jag vet inte varför och jag frågade inte. Det första jag gjorde då var att jag beställde ett 10-tal läroböcker om människans fysiologi och anatomi. För kompetens och hederlighet har alltid varit heligt för mig. Och jag kände att om man ska forska om blodkärl, även om det är på en ren matematisk nivå, så bör man vara förtrogen med den biologi som ligger under. Så därför ägnade jag ett par månader på att läsa de här fysiologiböckerna från perm till perm. Så då läste jag i princip så mycket fysiologi som man gör på läkarprogrammet. Kanske till och med ännu mer om man tänker på att jag fokuserade på det grundvetenskapliga snarare än det kliniska. Och jag märkte ju att det här var ju också jättekul. Människans fysiologi och cellbiologi var otroligt spännande. Men efter de här 2 månaderna så fick jag fortsätta med min doktorandtjänst. Och den bestod av 3 olika arbetsmoment. För det första hade jag egna kurser som jag fick gå. Forskarkurser i matematik. Och sen så fick jag fortsätta arbeta som matematiklärare för civilingenjörsstudenter. Och sen så hade jag förstås forskningen om blodkärlen. Så doktorandtjänsten hade 3 olika delar i sig. De egna kurserna i matematik, forskningskurserna, de tyckte jag var jätteroliga. Jag fick läsa allt från topologi och grafteori till funktionalanalys och algebra och mått- och integrationsteori. Och det var jättekul tyckte jag. Och självklart så älskade jag undervisningen, att jag fick fortsätta som lärare i matematik. Faktum är så råkade jag spendera 2 år med att bara läsa doktorandkurserna i matematik och undervisa i matematik. Alltså de 2 första delarna av doktorandtjänsten. Så efter de här 2 åren var det bara forskningen om blodkärlen som återstod. Så jag hade så att säga plockat russinen ur kakan. Och den här forskningen om blodkärlens elasticitet kände jag inte att den var särskilt rolig. Kändes inte särskilt relevant. Och samtidigt så var mitt hälsotillstånd ingen vidare då, för att alla glädjekällor i livet, alltså framförallt matematikundervisningen, hade ju försvunnit. Så det som var kvar var ju utanförskapet och ensamheten. Och de här blodkärlen, den forskningen som jag inte var road av. Så jag kände att jag inte kunde fortsätta som doktorand. För det kändes inte hederligt att fortsätta ta emot lön från universitetet utan att jag kunde prestera i min tjänst. Så därför sa jag upp mig. Att man till exempel kunde bli sjukskriven för psykisk ohälsa hade jag ingen aning om på den tiden.
Ja, innan jag sa upp mig så frågade jag universitetet om jag inte kunde få en tjänst med enbart undervisning, en ren lärarroll. Så för mig hade det varit drömmen att få en lärarroll med 150% av en heltidsanställning undervisning för 80% av en heltidslön. Och det sa jag till dem, men så fungerade det inte. De kunde inte ge mig det. Så då lämnade jag matematiska institutionen och stod återigen utan vare sig sysselsättning eller inkomst. Och som den berusade 5-åringen i en manuellt växlad bil som jag var, så valde jag det som låg närmast till hands. Och det var att söka till läkarprogrammet vid Linköpings universitet. För det var bara några knapptryckningar på datormaskinen. I januari 2015 började jag så på läkarprogrammet vid Linköpings universitet. Jag såg inte alls fram emot terminstarten av flera anledningar. För det första visste jag om att jag inte skulle ha råd att gå klart hela utbildningen. För jag hade inte så mycket studiestöd kvar. Jag skulle bara kunna gå ett par år innan pengarna tog slut. Den ekonomiska biten hade man säkert kunnat fixa på ett eller annat sätt. Men med tanke på hur bottenkörd min hälsa var och med tanke på mina problem att ta mig fram i samhället, bland samhällsfunktionerna, så insåg jag själv att jag inte skulle fixa det på egen hand. Så jag var medveten om att förmodligen skulle det hela sluta med någon form av tragedi inom ett par år när pengarna tog slut. Dessutom led jag av en stor identitetskris. För hela min identitet och självbild byggde på matematiken och lärarrollen. Nu när det var borta så visste jag inte vem jag var längre. Det var som jag inte ens hade någon personlighet längre. Hela min uppfattning om vem jag var byggde på lärarrollen. Nu var jag istället student igen. Och studentrollen trivs jag väldigt illa i. Jag kände också en sorg över att jag nu lämnade matematiken. Jag kände en rädsla. Jag var rädd för att all den kunskap och de färdigheter jag byggt upp under ganska många år inom matematiken nu skulle vittra sönder när jag inte längre höll på med det dagligen. Så det var en sorg. Inför terminstarten fick vi fylla i ett formulär från studentkåren. Jag var brutalt ärlig och skrev ganska detaljerat om hur jag mådde. Och jag hade hoppats på att det skulle aktivera någon form av stödfunktion. Men jag fick ingen återkoppling alls på det. Så till slut kom då uppropsdagen, första dagen på programmet. Och det blev inte helt oväntat en av de värsta dagarna i mitt liv. För det första var det en kolsvart, mörk, slaskig januaridag. Jag hade vetskapen om den ekonomiska situationen, identitetskrisen, sämsta möjliga självkänsla. Jag hamnade såklart direkt utanför i klassen. Inte heller när vi kommit igång med studierna blev det någon förbättring. Jag upplevde att kvaliteten på utbildningen var ganska låg. Till exempel upplevde jag att studietempot var löjligt lågt och att kunskapskraven var väldigt lågt satta. Läkarprogrammet använde en pedagogisk metodik som kallades för problembaserat lärande, PBL, som passade mig väldigt illa.
Den här metodiken gjorde att den enskilda studenten fick mycket mindre frihet när det gällde att lägga upp sitt lärande. För man var hela tiden tvungen att synkronisera allt med klasskamraterna. Och jag som redan sedan tidigare kunde människans fysiologi på ganska detaljerad nivå och dessutom älskade fysiologin som grundvetenskap. För mig kändes det här väldigt frustrerande med det problembaserade lärandet och det låga tempot. Tillsammans med identitetskrisen blev det faktiskt som ett trauma i sig. Även om det låter jättekonstigt så blev det ett trauma för mig. Men jag älskade ju ändå grundvetenskapen, fysiologin och cellbiologin. Under första terminen läste jag läroboken i cellbiologi från perm till perm. Ungefär 50 sidor per dag, memorerade det mesta av det. Och jag verkligen älskade den här boken. Det gör jag fortfarande. Det är förmodligen den bästa naturvetenskapliga lärobok jag har läst någon gång. Otroligt spännande innehåll. Fantastiskt tydligt presenterat, vacker typografi. Fantastiska bilder, illustrationer. Så det var i alla fall ett glädjeämne. Ett år in på utbildningen hade förstås den värsta chocken lagt sig. Nu skiftade utbildningen också fokus från fysiologi till patologi. Något som jag inte kunde så mycket alls om sedan tidigare. Och det gjorde att utbildningen började kännas mer relevant för mig. Och klasskamraterna var onekligen jättefina personer. Väldigt trevliga och sympatiska. Verkligen den typ av människor som man tycker om att ha omkring sig. Mitt utanförskap i klassen berodde ju inte på något sätt på ett aktivt utestängande från klasskamraternas sida. Istället var det ju så att min sedan länge urspårade livssituation hade krävt någon form av aktiv stödinsats från samhällets sida. Jag trivdes också bra i läkarrollen i samband med patientkontakt. Vi hade en hel del patientkontakt på vårdcentral till exempel. Även om jag var på en ettåringsnivå när det gäller informella kamratrelationer så trivdes jag desto bättre i den professionella ledarrollen och i synnerhet i läkarrollen. Läkarrollen som går ut på att med enbart goda intentioner, ett vetenskapligt förhållningssätt och så mycket empati som bara möjligt försöka hjälpa patienten som sökt sig till sjukvården. I den läkarrollen kände jag mig hemma, där trivdes jag. Den gav mig en ny identitet efter matematiken. Termin 4 började i augusti månad 2016. Terminen började rätt okej, men i horisonten kunde man ana stora svarta orosmoln. För det första var det nu som studiemedlet tog slut. Så det var nu som saldot på bankkontot påbörjade sin utförsbacke. En annan extremt tung omständighet var en konflikt mellan två parter som jag kände utanför universitetet. Det här var en otroligt smärtsam och infekterad konflikt. Den ena parten bestod av 2 personer och den andra bestod av en ensam person. Och de 2 parterna turades om med att såra varandra. Och jag verkligen såg hur kanske i synnerhet den ensamma parten verkligen trasades sönder.
av det här. De här två parterna hade nog aldrig haft någon riktigt fungerande kommunikation mellan sig och nu missförstod de hela tiden varandras känslor och avsikter. Det hade varit rent av komiskt om det inte hade varit så väldigt sorgligt och tråkigt. Jag spenderade åtskilliga timmar varje vecka på att försöka få parterna att förstå varandra och kanske i synnerhet få den större parten att lugna sig mot den ensamma parten. Men det var förgäves. Det var som att försöka ta sig igenom en betongvägg genom att banka huvudet mot den. Det hade varit otroligt värdefullt om jag hade haft någon att vända mig till för stöd och råd i samband med den konflikten. Men utöver de här två parterna som bråkade med varandra så kände jag inga människor utanför universitetet, så jag hade ingen att vända mig till. Därför fick jag läka själv efter varje eskalering i konflikten. På universitetet, i klassen, trivdes jag inte heller. Jag kände mig fortfarande utanför. Varje dag såg jag hur klasskamrater, hur de umgicks med varandra. Ibland gick de hand i hand, ibland kunde någon ge en klapp på axeln eller armen till en annan. Alltså sånt som inte kunde hända i mitt universum. Dessutom hade temat på utbildningen nu blivit sexuellt överförbara infektioner och föreläsarna betonade att personer i mina klasskamraters ålder stod för en betydande del av alla tillfälliga sexuella relationer. Det gjorde så ont att höra på det och tänka på det. Inte bara för stunden utan den smärtan fastnade i mig, satt kvar. Det kändes verkligen som om jag bodde på en annan planet i solsystemet. Och det enda jag kunde göra var att titta på människorna på planeten jorden. Hur de hade relationer med varandra. Vänskapsrelationer och fysiska relationer. Samtidigt som de inte hade någon aning om att jag ens existerade. Dessutom hade någon satt upp affischer på hela campus. Och på de affischerna stod det "ligga ikväll?" frågetecken. Det var förmodligen en kampanj som propagerade för säkert sex bland studenterna. Och att se dem gjorde så ont så då ville jag bara dö. Jag hade så ont att jag inte stod ut. Och jag ville så gärna få förklara, få någon att förstå. Jag kontaktade därför 2 stycken kvinnliga klasskamrater. 2 personer som jag haft lite mer kontakt med under studietiden. Jag berättade för dem hur jag mådde och berättade att jag saknade vänner och närhet. Jag fick träffa dem den kvällen nästan direkt.
och jag fick en kram av var och en av dem. Det var som en morfindos som lindrade det värsta av den akuta smärtan. Men jag var fortfarande livrädd för hur framtiden såg ut. Det blev dock bättre. Från och med den dagen så fick jag vara lite med de här 2 klasskamraterna mellan lektionerna, mellan föreläsningarna. Jag fick också följa med dem en bit på vägen hem efter sista föreläsningen varje dag. Och det gjorde också att jag stannade kvar en stund efter dagens sista föreläsning varje dag, medan de sa adjö till sina kamrater. Och då fick jag vara med, och det gjorde att jag också fick en del adjökramar från deras väninnor. Och sammantaget gjorde det att jag fick långt mer fysisk närhet med jämnåriga kvinnor än vad jag någonsin har haft tidigare. Och det resulterade förstås i en stark psykologisk reaktion, för det var enormt för mig, något ofattbart, något som det gick jag och tänkte på hela dagarna och kunde inte tänka på något annat. Det resulterade också i en stark fysiologisk reaktion i form av kraftig hypersekretion från bulbourethralis-körtlarna. Så till den grad att jag behövde rengöra flera gånger i timmen. Inom ett par dagar fick jag också ont på höger sida, förmodligen som ett resultat av den ganska enorma exokrina hyperaktiviteten. En dag frågade de 2 klasskamraterna mig om jag ville följa med dem och några av deras kamrater på en konsert som de hade tänkt gå på. Det var ett fantastiskt initiativ av dem. Modigt och konstruktivt och berömvärt på alla sätt och vis. För det var ju precis det jag behövde, en explicit inbjudan. Men det fanns ett problem. Vad menade de med några av deras kamrater? Jag frågade och de svarade att det var några manliga kamrater som de hade. Och då insåg jag att det var en betydande sannolikhet att det involverade pojkvänner. Och det hade varit lite av ett problem. För om jag hade följt med dem på konserten och då fått bevittna deras interaktion med sina respektive partners, med beröring och annan typ av intimitet, så hade jag med hög sannolikhet gått sönder. Och förmodligen behövt läggas in akut på psyk. Jag berättade om den farhågan för dem och vi bestämde att jag inte skulle följa med. Det här kan tyckas vara ett extremt korkat beslut av mig att inte följa med. Utifrån såg jag säkert ut som en sån här svår person som helt enkelt inte kan bli nöjd. För inte ens när jag får precis exakt det jag vill ha, i det här fallet en explicit inbjudan från 2 kvinnliga klasskamrater som jag tyckte om,
Inte ens då blev jag nöjd. Och det om något kan ju få omgivningen att helt tappa motivationen att försöka hjälpa den svåra personen. Men jag tror ändå än idag att det var rätt beslut. För att om jag hade följt med och fått bevittna fysisk ömhet eller på annat sätt interaktionen mellan dem och deras pojkvänner, så hade jag förmodligen gått sönder och behövt läggas in och kanske ställt till med en scen. Och det hade inte varit bra för någon. Så jag tror än idag att jag faktiskt fattade det mest ansvarsfulla beslutet när jag tackade nej. Även om det blev spiken i kistan för klasskamraternas motivation att på något sätt hjälpa mig. Det blev snart uppenbart att jag hade blivit en betydande belastning för de två klasskamraterna. Så vi sa upp bekantskapen med varandra. Och då gick det fort utför. Jag blev akut inlagd på psykiatriska avdelningen på sjukhuset som patient alltså. Och fick vara där några dagar. Innan jag blev utskriven så fick jag också en ny medicin, Atarax, hydroxyzin, för att underlätta min vistelse bland klasskamraterna på läkarprogrammet. Jag tog en dos Atarax före varje föreläsning som jag hade på läkarprogrammet. Och sen satte jag mig längst fram i föreläsningssalen så att jag slapp se klasskamraterna. Och sen skyndade jag mig ut efter varje föreläsning. Men det fungerade bara i någon vecka. Sen gick jag bara hemma i lägenheten och kallsvettades på dagarna. Kunde varken sova eller äta. En dag bestämde jag mig för att skriva ett brev till klasskamraterna, i vilket jag ville förklara min problematik. Så jag skrev till ungefär halva klassen och berättade om min situation och min längtan efter närhet och vänskap. Jag nämnde längtan efter kramar, handhållning. Jag skickade bara till kvinnliga klasskamrater eftersom det var de som jag ville ha kontakt med. Jag hade inget som helst behov av någon kontakt med en manlig person, för att det hade jag inte haft någon förmåga att utvinna någon som helst trygghet eller stöd i. Hur konstigt det än låter, så fungerade min hjärna. Jag var förstås medveten om att det här brevet medförde en betydande risk att jag skulle bli avstängd på läkarprogrammet. Men eftersom jag ändå skulle bli tvungen att sluta väldigt snart på grund av allt från ekonomiska situationen och hälsotillståndet, så betraktade jag inte det som ett problem överhuvudtaget. Däremot var jag förstås rädd för att mottagarna av brevet skulle bli illa till mods eller rädda. Så jag försökte verkligen att formulera mig så sakligt och milt som möjligt. Efter några dagar blev jag uppkallad till den terminsansvarige på läkarprogrammet. Och han skrek på mig och förklarade att det inte fanns på världskartan att någon skulle ge mig en kram bara för att jag hade ett behov av det.
Och han verkade genuint chockad över att jag ens trodde att det var möjligt. Efter det mötet så visste jag inte vad jag skulle göra. Det var bara självmord jag kunde tänka på, men det finns få säkra och trygga sätt att göra det på. Så på dagarna började jag istället irra runt kallsvettandes på stan här i Linköping. Och en dag när det började mörkna så märkte jag att Ågatan plötsligt fylldes av liv. När barer och nattklubbar öppnade. Jag hade aldrig någonsin varit i en sån miljö. Jag hade kanske sett det på filmer och så, men nu hamnade jag själv mitt i den här barmiljön. Jag gick in på en bar och beställde sprit. Då var jag 28 år och jag hade aldrig druckit sprit förut. Varför beställde jag det då? Jo, det är förstås för att jag hade hoppats på att det skulle dämpa ångesten. Och det gjorde det. Men efter några timmar så körde polisen mig till akutpsyk. Så jag fick sova över där. Och så här fortlöp månaden. Jag irrade runt kallsvettandes på stan, visste inte vad jag skulle göra. Och dämpade ångesten med sprit på kvällen. Och en handfull gånger så körde polisen mig till sjukhuset. En kväll när jag satt och drack sprit vid ett bord på Pitchers så kom bartendern fram till mig och började prata med mig. Hon stannade hos mig tills hon behövdes i baren igen. Och samtidigt så ringde polisen mig eftersom de var rädda att jag skulle ta livet av mig. Och de ville köra mig till sjukhuset igen. Jag gick därför fram till baren för att betala. Och sen så frågade jag bartendern om jag kunde få en kram av henne. Och hon svarade ja. Trodde knappt mina öron, men sen gick hon ut till andra sidan av baren och jag fick en ganska lång kram av henne. Och strax därefter kom polisen och körde mig till sjukhuset. I väntrummet på akutpsyk så märkte jag att jag kände mig inte ett dugg ledsen eller ångestfylld eller deprimerad. Alla spår av oro och nedstämdhet var borta. Jag kände mig rent av glad, nästan oförskämt glad och klar i huvudet och allting. Det var nästan så jag fick anstränga mig för att inte se för glad ut med tanke på de andra som satt i väntrummet som såg otroligt ledsna ut och grät och såg alldeles bedrövade ut. Efter en kort väntetid på kanske en timme, vilket är kort i sammanhanget, fick jag träffa läkaren och det blev ett underligt läkarbesök för jag hade ingenting att prata om. Jag kände inte att jag hade något att göra där. Så efter ett kort samtal med läkaren så fick jag gå hem igen. Och på vägen hem så bestämde jag mig för att dagen efter köpa ett tackkort till den här bartendern. Eftersom hon hade gjort så otroligt stor skillnad för mig.
Men när jag vaknade dagen efter så märkte jag att nästan all effekt hade försvunnit. Och oron, ångesten, paniken var på väg tillbaka. Jag gick ändå till Maxi och köpte ett kort som jag skrev på. Jag skrev någonting i stil med: du anar inte vilken skillnad du gjorde. Och jag hade tänkt gå förbi Pitchers och ge henne det kortet. Men ångesten blev för stark och jag skrev i panik ett inlägg om hur jag mådde på internet. Och sen gick jag ut på stan utan något speciellt mål, men ändå på väg till Pitchers. Då ringde polisen mig, frågade var jag var. Och sen så mötte en polisbil upp mig. Kanske 500 meter, 1 kilometer före Pitchers. Jag berättade att jag var på väg dit och ville ge kortet. Och polismannen och poliskvinnan överraskade mig genom att erbjuda mig skjuts till Pitchers. Så de skjutsade mig till baren. Poliskvinnan frågade om hon fick följa med mig in när jag lämnade kortet, och det hade jag naturligtvis inget som helst emot. Så jag gick in. Tyvärr var inte den bartendern där, så jag lämnade till en kollega som lovade att ge kortet till rätt mottagare. Och sen körde polisen upp mig till sjukhuset igen. Det här tycker jag är ett ganska bra exempel på min erfarenhet av den svenska polisen. De allra flesta av dem gör ett fantastiskt bra jobb. Och jag tycker den här incidenten verkligen visar vilken bra polis vi har i det här landet. Det blev en veckas inläggning den här gången. Och under den veckan fick jag träffa avdelningsläkaren ett par gånger. Läkarträffarna på den här avdelningen var inte som vanliga patientträffar mellan läkare och patient, utan det var mer som en konferens. Läkaren hade med sig några skötare och en läkarstudent, alltså en av mina kurskamrater. Och vi satt vid ett stort bord. Avdelningsläkaren förklarade att mitt brev till klassen bevisade att jag var olämplig som läkare. Och han basunerade också ut en ovanligt privat sak som han läste om mig i journalen som jag berättat för en tidigare läkare. Nästan som om han njöt av det. Direkt efter den här veckolånga sjukhusvistelsen så hade jag möte med läkarprogrammets ledning. Jag fick träffa programmets ordförande och viceordförande. De förklarade att jag hade förstört deras utbildning och att deras officiella ståndpunkt, som de uttryckte det, var att det jag hade gjort var helt oacceptabelt och att universitetet ville stänga av mig eller begära mig avskild. Läkordföranden förklarade att hur lagen såg ut, att man får stänga av en student om han dels lider av en psykisk störning, dels utgör en fara för andra studenter eller egendom.
Direkt efter mötet med programledningen så hade jag själv en läkartid som jag gick till, en ny psykiater. Han förklarade att om man hade begått så pass grova övertramp som jag hade gjort så fanns det nog ingen rimlig chans för mig att kunna fortsätta på universitetet. Han ville också ge mig ett gott tips, ett gott råd. Han menade att jag inte skulle säga till folk att jag ville bli allmänläkare, utan att jag istället borde säga att jag ville bli patolog, alltså en läkare som inte träffar levande patienter. Man menade att det var ett mer realistiskt mål för någon som jag, underförstått då en person som saknar social och empatisk förmåga. Jag tror absolut att han menade väl. Men om ord hade kunnat döda så hade jag dött där i hans rum. För läkarrollen var ju den enda roll som jag fortfarande trivdes i och kände mig bekväm i. Och hade han varit med på mina egna patientsamtal på vårdcentralen tidigare så hade han nog inte sagt som han gjorde. Inte på långa vägar tror jag. Men nu var det inte längre de som visste och de som hade varit med som skrev historien. Utan nu skrevs historien av de som var i rätt position. Jag bröt ihop fullständigt och fick läggas in akut på sjukhuset igen. Och där träffade jag återigen överläkaren, avdelningsläkaren där, som förklarade för mig att sjukhuset inte var ett hotell. Och att han egentligen inte ville ha mig där, men att jag ändå fick sova över under natten. Några veckor senare fick jag brev från läkarprogrammets programledning, alltså ordföranden och vice ordföranden. Och de hade bestämt sig för att formellt begära att få stänga av mig via högskolans avskiljande nämnd. De skrev att jag var en person som saknade empatisk förmåga. De skrev: hans idé om empati är att sätta sig själv i centrum. De skrev också att deras bedömning var att jag led av en psykisk störning och utgjorde en fara för mina medstudenter. Och de skrev att jag var direkt olämplig som läkare. Känslan som jag hade efter det mötet går inte att beskriva i ord. Jag blev inlagd akut igen och fick träffa avdelningsläkaren som skrev ut mig ganska snabbt. Och de kommande veckorna eller månaderna, jag minns inte hur lång tid det var, så gick jag bara hemma i lägenheten eller på stan och kallsvettades och försökte dämpa ångesten med sprit på kvällarna. Och en handfull gånger så körde polisen upp mig till akutpsyk för att de var rädda att jag skulle ta livet av mig. Eller för att jag var för alkoholpåverkad för att
ta hand om mig själv. På kvällarna letade jag efter bartendern på Pitchers. Jag frågade personalen som jobbade där om de hade sett henne, men hon hade tydligen slutat. En av de nya som jag frågade var en kvinna som också var i ungefär min ålder eller lite yngre, som vi kan kalla Aurora. En kväll frågade jag henne om jag kunde få en kram av henne. Hon verkade vara en otroligt gladlynt och trevlig person. Och hon svarade ja, som det inte var något problem alls för henne. Så då fick jag en kram av henne. Och det var som en dos morfin som lindrade den värsta smärtan och också höll i sig ett tag. Några timmar, några dagar. Efter första kvällen där, första kramen där, så började jag gå ner till Pitchers varje kväll. Och jag hoppades förstås att hon skulle vara där, Aurora. På vägen ner, det tar ungefär en halvtimme för mig för att gå ner till Pitchers. På vägen ner så intalade jag mig själv intensivt gång på gång att det var hög sannolikhet att hon inte skulle vara där. Och jag visualiserade det scenariot i huvudet och verkligen tänkte, förmodligen är hon inte där. Det är hög sannolikhet att hon inte är där. Och det var ett sätt att försöka minska chocken om jag skulle komma ner där och märka att hon inte var där. Så det var ett exempel på praktisk coping. Men ungefär hälften av gångerna så var hon där. När jag kom ner dit så beställde jag en Coca-Cola. Jag hade slutat med spriten då. Och jag satt vid ett bord på Pitchers där i en timme eller 2 eller 3. Bara alla sinnesintryck från miljön har ju en liten ångestdämpande effekt via avledning. Men sen efter 1, 2, 3 timmar när det var dags att gå hem så gick jag alltid fram till Aurora om hon var där. Och fick en kram av henne innan jag gick hem. Det här var verkligen som jag hade en extremt stark fysisk smärta konstant. Och det enda som hjälpte mot den, det var de här korta mötena med Aurora som jag fick kanske 2 eller 3 gånger per vecka. På nätterna hade jag svårt att sova. Det var som en brottningsmatch mellan positiva och negativa känslor i huvudet. Jag försökte att tänka på mitt senaste möte med Aurora och kramen jag fick av henne. Verkligen spela upp det minnet om och om igen. Verkligen leva mig in i det minnet. För att försöka få de positiva känslorna att ta lite plats i huvudet på mig. Men det här var som sagt en brottningsmatch. Och en brottningsmatch mot en mycket stark och nästan oändligt uthållig motståndare i form av
alla negativa känslor och ångesten. Om jag väl somnade så brukar jag vakna efter en timme i panik. Men så här fortlöp mina veckor. Jag var hemma och kallsvettades på dagarna, gick ner till Pitchers varje kväll och hoppades få en dos värme där. Men efter ett par månader så slutade Aurora på Pitchers. Hon försvann därifrån, men mina problem försvann förstås inte. Efter vintern gick jag inte på uppropet på termin 5 på läkarprogrammet. Det var ju ingen som helst mening med det. Så jag förlorade min plats på läkarprogrammet då. Men trots det så valde universitetet att gå vidare med sin anmälan till avskiljningsnämnden, högskolans avskiljningsnämnd. Och de motiverade det med att de var rädda att jag skulle söka till programmet på nytt eller att jag skulle kunna söka till något annat universitet i Sverige. Så därför ville de verkligen få mig avskild så att de möjligheterna försvann. Och det här blev en flerårig rättsprocess som överklagades i flera steg. Förvaltningsrätt, kammarrätt, högsta förvaltningsdomstolen. Innan universitetet till slut vann. Jag har nu berättat större delen av min historia. Och det är antagligen vid det här laget uppenbart att mina problem till stor del orsakats av en exceptionellt hög känslighet. En ovanlig färdighetsprofil med oväntade toppar och dalar. Och en lika ovanlig profil när det kommer till intressen, rädslor och behov. Men jag behöver förmodligen förklara det här med mitt behov av kvinnlig vänskap och närhet. Är det vänskap eller sex som jag har varit intresserad av? Det är lite svårt att svara på den frågan, främst eftersom det vanliga språkbruket som de flesta i västvärlden använder sig av helt enkelt inte riktigt passar in på mig. Så det blir en stor risk för missförstånd. Jag ska försöka förklara varför. Det är klart att jag har saknat vänskap. Jag har ofta saknat att ha någon som alltid funnits där hos mig. Som jag alltid kunnat vända mig till. Som jag kunnat bolla idéer med. Eller bara umgås med. Till exempel hade det varit väldigt värdefullt om jag haft någon vän att bolla idéer med när pengarna tog slut på läkarprogrammet. Och jag hade definitivt behövt någon form av stöd under släktkonflikten. Men det är också så att jag saknar den fysiska närheten. Och den språkliga problematiken ligger i att de här två behoven hos mig inte alls är lika separerade från varandra som hos de flesta andra. För hos de flesta, låt oss kalla dem normala människor, så finns det två separata behov. Behovet av vänner och behovet av en partner. Och för de flesta normala människor är det så att vänner kan man ha hur många som helst av. Det finns inga större begränsningar vad gäller kön och ålder. Och i en vänskapsrelation finns ingen sexuell attraktion. Å andra sidan, återigen hos normala människor, så är det oftast så att det finns en exklusivitet i partnerrelationen.
Man har max en partner åt gången. Och ofta, för att inte säga oftast, finns det också tydliga krav på motpartens ålder och kön. Och i sådana här relationer finns det en tydlig sexuell attraktion. Men hos mig fungerar det inte så här. För hos mig har även behovet av vanlig vänskap haft en stark preferens när det gäller kön och ålder. Och det är precis samma krav som för partnerskapet. För jag har aldrig känt något behov av manlig vänskap och jag har alltid haft väldigt svårt att utvinna någon form av trygghet eller gemenskap från en relation med en jämnårig man. Däremot har jag alltid känt ett stort behov av kvinnlig vänskap och trygghet och gemenskap i sådana relationer. Och då ofta också med en längtan efter fysisk närhet. Så man kan säga att medan de flesta normala människor har 2 separata behov har jag ett enda. Alternativt skulle man kunna säga att jag också har 2 behov. Men att det hos mig är samma grupp av människor i båda behoven. Det här orsakar förstås jättemycket missförstånd. Även när vi kommer till det här med fysisk närhet och sex har vi språkliga problem. För det är uppenbart att jag har en längtan efter fysisk närhet. Men allting som har med i princip allting som har med vad vi kan kalla för vuxet sex är helt främmande för mig. Om man tänker på sex som det framställs i populärkulturen idag eller om man söker efter sexuellt material på internet, vad hittar man? Man hittar mängder med bilder som betonar bröst, glutealregioner, könsorgan, konstiga kläder, konstiga beteenden, aktiviteter med häftiga rörelser, onormalt stora läppar och så vidare. Allt det här känns jättekonstigt och jättefrämmande för mig. Direkt obehagligt. Jag tycker det är direkt obehagligt allt som har med sånt att göra. Istället det som jag längtar efter när det gäller fysisk närhet, det är just närheten. Att vara nära varandra. Och beröring. Kramar, handhållning, smekningar. Just känslan av att det finns en annan människa som vill eller kan tänka sig vara nära mig. Som kan tänka sig att röra vid mig. Ibland brukar jag säga att jag är på ett litet barns nivå när det gäller saker som sex. Och jag tror att det kan vara en av de mest pedagogiska förklaringarna. Det mest pedagogiska sättet att förklara min situation. För den sexuella längtan finns där. Men allt som har med vuxet sex att göra känns bara jättekonstigt för mig. Dessutom har det här med fysisk närhet från en jämnårig kvinna en otroligt stark känslomässig betydelse för mig. Nästan existentiell känslan av att det finns någon annan varelse i universum som är som jag. Att det finns någon annan som kan tänka sig att vara med mig, att kan tänka sig att röra vid mig. Det är nästan den känslan som är det viktigaste. Under våren slutade jag med alla mina läkemedel, alltså med escitalopram. För jag ville inte ha något som helst att göra med svensk sjukvård och med svenska läkare.
Jag blev också tvungen att gå till Arbetsförmedlingen. Där fick jag träffa en handläggare specialiserad på personer med funktionsnedsättning. Hon skulle försöka att ordna ett jobb åt mig som lokalvårdare på Samhall. Dagarna spenderade jag annars mest på den restaurang som jag sedan tidigare var stamgäst hos. En av de anställda där hade lite kontakter och försökte på eget initiativ att hjälpa mig med min jobbsituation. Jag fick snart träffa någon form av privat arbetsförmedling och efter ett par möten med dem så erbjöd de mig ett arbete som mjukvaruutvecklare på ett lokalt Linköpingsföretag. Det tackade jag ja till så jag började där. Det löste mina akuta ekonomiska problem men inte mina övriga hälsoproblem. I synnerhet inte som rättsprocessen som universitetet drev mot mig skulle fortsätta i ett par år. Det här blev en rättsprocess som överklagades i flera steg och ett par gånger om året så fick jag brev från domstolen med yttranden, beslut och liknande. Det var aldrig någon trevlig läsning utan det var universitetets beskrivningar av mig som person och det gjorde väldigt ont att läsa. Första gången jag fick ett sånt yttrande så hade några gamla klasskamrater från läkarprogrammet uttalat sig. Och jag fick panik och satte mig på första bästa tåg till Köpenhamn. Och min idé var att fortsätta ner till kontinenten och där bara leva på gatan, försvinna och dö inom kort förhoppningsvis. Men när den värsta chocken la sig så åkte jag istället tillbaka till Linköping där poliserna letade efter mig. Jag blev snart livrädd för att få brev från domstolen. Och det gjorde att jag mer eller mindre bosatte mig på restaurangen. Jag gick upp 7:00 på morgnarna, gick till jobbet och på eftermiddagen gick jag direkt till restaurangen. Och där var jag ända tills de stängde. Och jag satt kvar medan personalen där gjorde klart restaurangen för dagen, förberedde inför morgondagen. Och sen gick jag när den sista ur serveringspersonalen gick, ofta efter midnatt. Så det enda jag gjorde hemma var att jag sov. Restaurangen blev som ett hem för mig. Och personalen där blev som en familj. Jag fick hjälpa till i restaurangen och jag fick följa med personalen på personalaktiviteter. Jag hade lite kontakt med Svenska kyrkan och diakoner och präster under den här tiden. Och när jag pratade med dem och vi kom in på restaurangen så hade jag svårt att hålla tårarna borta för de människorna där betydde så mycket för mig. Sista brevet jag fick från en domstol, alltså efter 2 år, öppnade jag faktiskt på restaurangen tillsammans med personalen där. Och det var ju det slutgiltiga beskedet att universitetet vunnit. Men chocken lindrades faktiskt av stödet från människorna där. Det är första gången i hela mitt liv som jag har känt ett fungerande stöd från omgivningen. Chocken blev mindre tack vare deras engagemang och stöd. Men min tid på restaurangen var ändå trots allt mest som en slags palliativ period. Jag var hela tiden ledsen och orolig och kände inte att jag hade någon framtid alls att se fram emot. Så det kändes mest som en palliativ tillvaro där allt jag kunde göra var att
försöka minska smärtan för stunden. Och även det mestadels förgäves. Jag tog dock kontakt med en sångpedagog under den här tiden. Kanske mest ett desperat försök att försöka hitta någonting värt att leva för. Efter ett halvår hos sångpedagogen så drabbades jag av en luftvägsinfektion som gjorde det omöjligt att sjunga. Vanliga luftvägsinfektioner brukar gå över inom ett par veckor och man brukar vara helt återställd inom en månad eller 2. Men den här problematiken i halsen hos mig försvann inte, så efter 2 veckor gick jag till vårdcentralen och de konstaterade att jag var helt frisk och skickade hem mig. Men problemen i halsen fortsatte. Veckorna blev till månader och månaderna blev till år. Vid tidpunkten för sista brevet från domstolen, alltså 2 år senare, hade jag fortfarande halsproblem varje dag. Men vid det här laget så var jag tvungen att inse att de förmodligen var helt eller delvis av psykologisk natur. Under den här tiden utvecklade jag också en väldigt stark fobi för luftvägsinfektioner. Bara jag hörde någon som hostade 20 meter bort så fick jag panik och tappade koncentrationen på allt jag gjorde. Och i det tillståndet befann jag mig i timmar efteråt. Än idag, om jag någon gång känner någon förnimmelse från halsen eller om rösten inte är 100, så kan jag drabbas av panik och befinna mig i det tillståndet i timmar. Åren 2018 och 2019 var alltså inga roliga år för mig. Även om jag kände ett visst stöd från restaurangen och människorna där så fanns ju alla mina grundproblem kvar, vart och ett av dem. Och vistelsen på restaurangen var inte bara av godo. För där var jag hela tiden omgiven av människor, personal och gäster. Och jag blev därför dagligen påmind om att andra människor har vänner, partners, fysiska och intima, kanske till och med sexuella relationer. Extra jobbigt var det eftersom det ofta jobbade yngre personer i restaurangen. Jag minns till exempel en gång när en 20-årig servitris arbetade tillsammans med en 17-årig praktikant, 2 kvinnor. De pratade med varandra på ena sidan om bardisken. Själv satt jag 1 meter bort på andra sidan. Jag var ensam gäst i restaurangen då. Så servitriserna pratade med varandra lika ohämmat som om de varit helt ensamma i restaurangen. Eftersom jag var mer som en del av inredningen eller mer som en av personalen än som en gäst. Det var ju för sig någonting jag uppskattade väldigt, väldigt mycket. Att jag på något sätt var som en av dem. Men just det här samtalet den kvällen var inte så kul att höra. För de 2 pratade om 17-åriga servitrisens, praktikantens partner och sexuella aktiviteter med denna. Och de kom också in på den 20-åriga servitrisens partner och hennes sexuella aktiviteter med honom. Och för mig blev det en extremt tydlig påminnelse om att jag levde ensam i ett parallellt universum som ingen annan ens känner till att det existerar. Det gjorde ofattbart ont och jag kunde inte göra annat än att sitta kvar och lyssna. När jag gick hem den kvällen kände jag faktiskt lite stolthet över att jag lyckades sitta kvar och härda ut utan att någon märkte någonting alls på mig. Lite stolt kände jag mig, men otroligt sliten.
Och en dag i januari 2020 kom droppen som fick bägaren att rinna över. Det var nämligen en servitris och en servitör, båda relativt unga, som planerade att träffas den 25 januari. Det var kanske inte en dejt, men det lät lite så. Och under januari månad så planerade de det här mötet. Och jag fick sitta på första parkett i baren och lyssna på förberedelserna. Då blev det för mycket, då gick jag sönder helt och blev ännu en gång inlagd på psykiatriska avdelningen. Och efter det så hade jag ingen kontakt med restaurangen eller någon anställd där mer. Det är inte varje gång en katastrof leder till något positivt. Men den här gången blev det så. På sjukhuset fick jag träffa en ny läkare och jag började återigen med SSRI. Dock inte escitalopram utan sertralin. Jag blev också deltidssjukskriven på 50% så att jag bara behövde arbeta 4 timmar på kontoret varje dag. Samtidigt kom det nya coronaviruset och covid-19-pandemin. Covid-19 var förstås en tragedi som medförde otroligt mycket lidande världen över. Och hade jag själv varit allsmäktig så hade jag stoppat den med alla sätt jag kunnat. Men för mig personligen blev livet lättare tack vare covid-19-pandemin. För det första så hade jag ju en stor fobi för luftvägsvirus. Så de nya restriktionerna som infördes i samhället i samband med pandemin underlättade min vardag rejält. Dessutom medförde pandemin att stämningen i samhället förändrades ganska radikalt. Det blev någon slags det blev ett undantagstillstånd med väldigt mycket osäkerhet. Och det gjorde att gemene mans sinnesstämning plötsligt blev mycket mer lik den som jag själv haft i flera årtionden. Så på något sätt kände jag mig mindre utanför i samhället. Och slutligen, nu när jag inte var på restaurangen längre så spenderade jag all min fritid ensam hemma. Och det gjorde att jag inte längre påmindes om att andra människor hade vänner och partners och kanske fysiska intima relationer. Så den källan till smärta försvann. Nu när jag var helt ensam på dagarna så kände jag mig mycket mindre ensam än när jag bodde på restaurangen och hela tiden var omgiven av människor. De här 4 omständigheterna verkade tillsammans, alltså SSRI, sjukskrivningen, pandemin och restaurangfriheten. Och tillsammans gjorde de att min hälsa förbättrades kraftigt under våren 2020. Och sedan dess har jag haft bättre hälsa än vad jag någonsin haft tidigare. Jag är förvisso fortfarande lite av ett vrak som känner mig stressad och orolig mest hela tiden, som sover större delen av dygnet. Alltid har ont i fingrarna och var och varannan vecka drabbas av halsattack. Men för att vara jag är ändå den här nivån utmärkt. Vid det här laget är det nog många som undrar om inte så kallad nätdejtning hade varit något för mig. Det har jag prövat de senaste 20 åren, men det är inget som har fungerat bra för mig. Jag är för känslig, för ovanlig för att det ska fungera någorlunda väl. Ta bara det här med språkförbistringen. I nätdejtningssammanhang
så brukar man antingen vara ute efter något som kallas för casual eller något seriöst, för att använda den vanliga terminologin. Vad är det jag är ute efter? Ja, å ena sidan är det så att jag inte nödvändigtvis letar efter någon att i exklusivitet spendera resten av livet med. Det är inte ett realistiskt mål för mig, och varken exklusiviteten eller varaktigheten är avgörande för mig. Egentligen inte ens särskilt viktig. Så på så sätt är det något casual som jag letar efter. Men när de flesta tänker på casual så tänker de på relationer som inte bygger på allt för mycket känslor och inga djupare, starkare känslor. Det stämmer inte i mitt fall. För i mitt fall handlar det om extremt starka, nästan existentialistiska behov av närhet, trygghet, bekräftelse. Med konsekvenser för hälsan, ja, både på kort och på väldigt lång sikt. Så oavsett om jag säger att jag letar efter något casual eller något seriöst, så kommer jag att bli missförstådd. Samma sak gäller frågan om det är sex jag letar efter. Å ena sidan är det för att det finns ett starkt behov av fysisk närhet med en tydlig reproduktionsfysiologisk koppling. Å andra sidan är det inte det. För allting som har med, så att säga, vuxet sex att göra känns bara jättekonstigt för mig. Det vill jag absolut inte vara med om. Så återigen, oavsett om jag säger att jag letar efter det eller inte, så kommer jag att bli missförstådd. Däremot har jag de senaste 20 åren ändå spenderat en hel del tid och pengar, 10 000-tals kronor, på olika tjänster för nätdatning. Och det har förstås inte fungerat något vidare. Har jag hört av mig till 100 personer, kanske en har svarat. Och i de få gånger någon svarar så är det oftast någon som bara vill driva med mig, eller det vanligaste nu för tiden, mer eller mindre standardiserade bedrägeriförsök. En gång däremot träffade jag en intresserad kvinna på en sån tjänst. Det var nyligen, 2022 kan det ha varit. Vi träffades en gång och gick en promenad. Det blev fysisk närhet där i form av handhållning. För mig var det en otroligt stor sak. Så hade man mätt hjärnaktiviteten hos mig hade man nog sett att det hände enorma saker. Bland annat så raserade ju det här hela den mur jag byggt upp för att skydda mig mot insikten om att andra människor har vänskapsrelationer, partnerrelationer, fysisk närhet. Efter den här promenaden var det tänkt att det skulle bli mer, att det skulle träffas fler gånger och också med mer fysisk närhet. Men av diverse anledningar så blev det inte någonting direkt, utan det drog ut på tiden, det blev fördröjt, och hon råkade också berätta att hon var intresserad av en annan person som partner. Hon tyckte att det var underförstått att det inte var något som var aktuellt för oss. Och hon trodde att det var okej med mig, och det är det ju för sig. Men det väckte ändå massa otäcka minnen till liv hos mig. Så jag bröt ihop helt, nästan så jag behövde sjukhusvård. Och hon blev rädd och sa upp kontakten med mig, ville inte ha något mer med mig att göra, så vi hördes inte av något mer efter det. Den här incidenten tycker jag bekräftar min hypotes om att
jag helt enkelt är för känslig och lite för ovanlig för att sådana här vanliga nätdejtningstjänster ska fungera. Det är inte en trygg miljö för mig, och om jag är på sådana tjänster så gör jag också förmodligen så att det blir en mindre trygg plats även för andra. Och faktum är att det är ännu lite svårare än vad jag har fått det att framstå som hittills. Det är nämligen så att när jag var barn så var jag intresserad av jämnåriga kvinnor, alltså kvinnor i min klass till exempel. Ungefär samma ålder som jag. Men efter gymnasiet hände något. Medan min ålder fortsatte att stiga så planade intresseåldern ut, planade av. Så än idag är det åldersspannet, säg 18 till 22, som jag är intresserad av. Men naturligtvis inte skarpa gränser, utan det är kanske någon gaussisk historia eller något. Och i mitt fall är de här gränserna ganska viktiga. Jag skulle till exempel definitivt inte kunna tänka mig någon form av intim relation med en kvinna i, säg 40-årsåldern. Lika lite som jag skulle kunna tänka mig en sån relation med en man i 70-årsåldern eller så. Varför min hjärna fungerar så här vet jag inte. Kanske har det att göra med att jag fram till och med gymnasiet hela tiden, alltså på daglig basis, hade kontakt med jämnåriga. Men sen efter gymnasiet hade jag aldrig mer någon kontakt med min åldersgrupp. Kanske spelar det in i det här. Jag vet inte. Nu finns det säkert en del som tycker att jag är en hemsk människa som har det här intressespannet. Då bör man komma ihåg att det här är inget jag har valt själv. Om jag själv hade fått välja så hade kurvan inte alls sett ut så här. År 2018 kom jag på idén att åka till Köpenhamn eftersom det där är lagligt att köpa fysisk närhet för pengar. Den här verksamheten verkar inte vara främst riktad åt personer som jag. I varje fall inte om man får tro deras marknadsföring som innehåller massa bilder som betonar bröst och glutealregioner och konstiga utstyrslar, konstiga kroppsställningar och beteenden. Marknadsföringen uppfattar jag som direkt obehaglig. Den har en rent avskräckande effekt på mig. Men jag förstod förstås ändå att bakom de otäcka bilderna finns helt vanliga människor. Så därför åkte jag ändå några gånger till Köpenhamn det året. Varje gång möttes jag av en kvinna nästan helt utan kläder. Det tyckte jag var obehagligt. Jag hade definitivt föredragit om hon hade haft vanliga kläder på sig. Eller i varje fall en vanlig mängd kläder. Första gången så blev jag fullständigt förstenad av skräckblandad förtjusning och låg helt orörlig i sängen hela tiden medan hon utförde diverse aktiviteter som inkluderade vad vi kan kalla vuxet sex. Jag uppfattade inte det som direkt obehagligt, men det var ju inte främst där jag var ute efter.
Kommande resor gick lite bättre, för där lyckades jag, trots att jag fortfarande var extremt nervös, så lyckades jag ändå förmedla vilken nivå jag själv var på. Så de resorna blev det mer anpassat för min nivå. Så 90% av tiden låg vi bara bredvid varandra och pratade med handhållning och beröring, framförallt mottagande av beröring. För mig är det en närmast religiös upplevelse att vara så nära en livslevande kvinna. Det känns fullkomligt ofattbart, svindlande. Helt obeskrivligt att vara så nära henne, att få röra vid hennes händer och få ta emot beröring av henne. Det är för mig en oerhört stark, närmast religiös upplevelse. Men det blev ändå inte mer än en handfull resor det året, framför allt på grund av den höga kostnaden. En resa till Köpenhamn med kanske 2 timmar på en sån inrättning går på mellan 10 och 20 000 svenska kronor. Resan dit tar åtminstone 5 timmar, så övernattning är nödvändigt. Och det bidrar förstås till den höga kostnaden. Det finns också andra omständigheter som gör att jag är mindre benägen att åka på sådana här resor. En är att även om inrättningarna har bilder på utövarna, så innehåller de här sidorna aldrig några ansiktsbilder. Så en stor del av utövarnas utseende får man reda på först på plats, vilket inte känns helt tryggt. Dessutom har det hänt med en gång att jag har åkt dit bara för att bli meddelad att hon jag skulle träffa hade blivit sjuk och därför var vårt möte inställt. Det är inte heller så kul. Men överlag måste jag ändå säga att de här inrättningarna, de 2 inrättningarna som jag har varit på, känns väldigt trygga. Trygga och professionella. Föreståndaren har alltid varit en medelålders kvinna och de har alltid haft välgenomtänkta regler som garanterar både kundernas och utövarnas säkerhet, integritet, trygghet. Inga undantag görs. Även den medicinska säkerheten är hög och också på den fronten görs inga undantag. Det finns också tydliga förhållningsregler för besökarna som de måste följa. Utövarna har alltid gett intryck av att vara väldigt sociala och starka och glada personer. Jag har till och med fått intrycket av att de har haft någon form av speciell utbildning för ändamålet, för så pass professionella, säkra och psykologiska är de i sitt bemötande. Flera av de här inrättningarna har också speciella tjänster just för personer som har någon form av funktionsnedsättning och därför har svårt att på egen hand skaffa fysisk närhet. Ytterligare en sak som bidrar till den stora känslan av trygghet är det sätt som de här institutionerna följer danska lagar och regler på. Till exempel under pandemin så följde de här institutionerna de danska myndigheternas smittskyddsråd fullt ut och hade till exempel speciella regler för funktionsnedsatta. Det här är verkligen
verksamheter som inte skyggar för polis och myndigheter utan som fullt ut samarbetar med polis och myndigheter på ett sätt som känns väldigt naturligt ur danska ögon och helt obegripligt ur svenska. Så även om jag förmodligen inte tillhör den typiska målgruppen för de här institutionerna, så erbjuder de mig ändå ett etiskt och lagligt sätt att få fysisk närhet. Jag har nu berättat min historia på det mest kortfattade sätt jag kan, under villkoret att den bild som målas upp fortfarande ska vara någorlunda begriplig, tydlig och nyanserad. Vad är det då jag vill ha sagt med den här berättelsen? Ja, bland annat vill jag berätta att det finns personer som jag som har den här sortens problematik. Mer allmänt vill jag vidga vyerna hos människor i allmänhet, politiker, beslutsfattare, sjukvården. Så att de blir mer medvetna om den här sortens problematik och andra situationer där människor hamnar i utanförskap och blir missförstådda. För tittar man på min historia är det uppenbart att det finns många konflikter och ett stort personligt lidande för de inblandade personerna. Som utomstående är det lätt att bara avfärda den här historien genom att säga att allt är mitt fel, jag har bara mig själv att skylla. Så sa några av mina klasskamrater på läkarprogrammet. Det är enkelt och bekvämt, men jag tror inte att det är ett konstruktivt sätt att närma sig den här typen av problem. Men vad menar jag då att samhället hade kunnat göra för mig? Ja, tänk om alla hade varit som min klasskamrat Klara på gymnasiet. Hon var helt fantastisk, helt unik i sin vilja att hjälpa de utsatta på ett konkret sätt. Hade alla varit som hon hade så många av dagens samhällsproblem inte kunnat existera. Men att alla skulle vara som hon är förstås inte realistiskt. Mer realistiskt hade det till exempel varit med ett tidigt insatt specialiserat stöd från samhällets sida. Åtminstone under högstadiet blev mina problem ganska uppenbara. Tänk då om jag hade fått träffa en expert, en specialist på just den här typen av problem. Kanske få träffa honom eller henne ett par gånger per vecka. Vi kunde ha diskuterat allt som har med vänskap, fysisk närhet att göra. Kanske hade den här specialisten förstått precis hur stor sak det här med fysisk närhet var för mig. Precis hur stort trauma det var och kunde bli. Och precis hur illa det skulle kunna gå om jag inte fick rätt hjälp. Kanske hade han eller hon kunnat ge mig handfasta tips som verkligen fungerat i praktiken. Kanske hade det funnits någon förening med personer med liknande problematik. Men även utan sådana tidiga insatser så tror jag att samhället hade kunnat hjälpa mig. Det hade till exempel varit jättebra om jag hade fått någon form av
stöd under universitetstiden. Helst redan under tiden som doktorand i matematik. Och på läkarprogrammet hade jag verkligen hoppats bli sedd. Jag hade hoppats på någon form av hjälp. För läkarna där representerade ju inte bara Sveriges läkarkår utan också den svenska staten. Så de om några borde ju haft såväl motivation som kompetens att se mig som jag var och på ett konstruktivt sätt kunna hjälpa mig. Inte minst som läkarprogrammet i Linköping hade ett stort fokus på vetenskapligt förhållningssätt, olika former av biaser, obligatorisk läsning av skönlitteratur, samtalsträning, ett stort fokus på att se människan som en helhet. Inget av det såg jag någonting av när läkarprogrammets ledning behandlade mitt fall. Det kändes snarare som om de var representanter för staten och hade för avsikt att implementera statens ideologi, även om det krävde vissa avsteg från etiska eller vetenskapliga principer. Jag tror att det mest handlar om okunskap, kanske lite rädsla, lite grupptryck, invanda föreställningar, men framförallt okunskap. Och beträffande fysisk närhet så skulle jag önska att jag kunde få det i Sverige på ett tryggt och säkert sätt. Helst skulle jag vilja att det erbjöds via sjukvården. Det skulle kunna erbjudas via sjukvården till personer som har läkardiagnostiserad svårighet att på egen hand skaffa sådana relationer, fysisk närhet. Om det samtidigt har en stor klinisk betydelse, en stor påverkan på patientens liv. Om det medför ett stort lidande för patienten att leva i sin ensamhet. Då skulle samhället kunna erbjuda dessa personer olika former av kontakt, inklusive fysisk närhet, av frivilliga, gediget utbildade personer av olika kön och åldrar. Det här kan tyckas låta som en befängd idé. Och det är lätt att bara avfärda den som nonsens om man inte är medveten om att det finns människor med den här sortens problematik. Återigen, det är det jag vill berätta. På ett mer personligt plan så har jag nog ett stort behov av att bearbeta trauma. Och jag hyser också en stark önskan om att någon gång få leva i ett samhälle som accepterar mig för den jag är. Som tror på det jag säger. Och helst också som kan erbjuda någon form av stöd. Någon gång skulle jag vilja att det svenska samhället blev mitt samhälle.